ett hus i Helsingborg som är vårt sista hopp. Jag visades dit av mina vänner och jag gick för trappan upp. Vad tycker du om att huset ska stänga i höst? Det är en katastrof. Mycket dåligt. Så det ska finnas alternativ. Ja, det blir en fruktansvärd kaos för mig som hemlös. Jag tycker att kommunen borde stå i sitt ord och hitta en personligt anpassad verksamhet som gäller individen på var och en. Tror du myndigheterna tar hand om dig som de lovat nu när de har sagt att de ska stänga det? Tror du det? Nej, det tror jag absolut inte. Om du inte tror det, var hamnar du då? Ja, det är på den frågan när man får ha besked klart. Absolut inte. De har sina egna korridorer att gå i. Och jag vet inte i mina. Utan det blir en lövbädd någonstans. Om inte, var hamnar du då? Precis som jag sa, i en lövbädd, under någon buske, eller på en bänk, eller i en kista. Vidare och hur ni vänder det. Först kommer kärlek, sen kommer moral. Först måste möjligt bli för arma satan att få en bit av kakan för ni pratar. Vad lever människan av? Vad lever människan av? Jo, av att ständigt hon andra plundrar, pinar, pressar, plågar, förtär. Ja, människan lever av att hon så skändligt kan glömma bort att hon en människa är. I detta fallet när jag skrev denna så somnade jag först i en snöbreva och blev hämtad av ambulansen. När jag kyld, dagen efter så håller jag på att brinna upp. Då skrev jag så här. Så jag kan råna glasögon och lära mig med det. Bak pennan jag sitter och förväntar en del av allt som ska hända. Ibland blir det fel. Vid värmen jag ligger efter gårdagens köld. Under filten som bildar emot röken en sköld. För att drömmens små tankar förflyttar min kropp mot elden som brinner, det kallas förlopp. När filten den fastnar i lågans klå, jag vaknar av hettan och mot lågan lå. Vänder på filten och dödar dess kraft. Sitter nu på rea och dricker min saft. Nej, vi får inte lov att glömma alla tider som har flyttat och slutat och snacka dina lögner och din skit att du inte längre minns dem som du känner. Som du kallar vänner. Ja, alla som du känner. Sluta snacka din dinga och skit. Ja, jag minns det så väl. När du stod där på min trappa, att solen den sken, ja, och vinden var varm. Du vet den gången vi blev vänner. Det spelar ingen roll om du är 5 eller 50. Är du en loser så är och förblir du en loser. Trots ditt underläge tar du dig uppåt, framåt. Och så. Ett enda ord. Ett enda tyckande. Och du är tillbaka på nollpunkten igen. Lika villkor. Trodde du verkligen att det fanns? Vad betyder huset för dig idag? Det är i princip allt i min vardagsliv som dryg. Det säger mycket. Jag har precis mycket.
Han säger att det är roligt faktiskt. Väldigt mycket. Det är trygghet. Det betyder gemenskap, värme, mat, social samvaro. Det betyder hur mycket som helst. Liv eller död. Och hon sa, vem kan väl döma dig? Det finns ett hus i Helsingborg som är vår sista hopp. Så snälla, ni som har att besluta, låt detta inte få något stopp.